försökte få bort tränaren Torgny Bendelin. Men faktum är att Linköping är mycket bättre än de senast var i elitserien. Efter 28 omgångar hösten 99 hade Linköping skrapat ihop futtiga 13 poäng. Efter året 28 matcher har de 35 poäng. Linköping har alltså blivit 22 poäng bättre på två år. Mer erfarenhet nu förstås. Är det hela förklaringen, Ekurre? Ja, det är en väldigt stor del av förklaringen, visst är det det. Man lärde sig väldigt mycket av den här säsongen i elitserien. Men jag ser två andra anledningar till varför man är bättre i år. Den första anledningen är att man har två erfarna coacher i Torgny Bendelin och Mats Weiderståhl som framförallt har lärt laget att spela defensivt. Dessutom så har man mycket, mycket duktig målvakt i Mikael Sandberg. Mm, så är det. Ikväll spelade Linköping hemma mot Frölunda. Mikael Sandberg i Linköpingsmålet visade redan från start att Frölunda inte skulle få det lätt. Mikael Sandberg. Barry Richter, Linköpings främste i plus minus statistiken. En back med NHL-meriter. Brandon Convery, chans för Linköping. Som skapade mest men spelade också 8 minuter uselt powerplay. Här är första femman på isen, Fredrik Johansson. Stefan Gustafsson nummer 7 till vänster. Erki Sarama. Gustafsson bakom kassen. Mike Hellberg, lagkaptenen, 1-0, 9 sekunder kvar av perioden. Inga mål i den andra perioden. I inledningen av den tredje är Linköping starka. Gustafsson. Sist på pucken, Fredrik Johansson, 2-0 till Linköping. En knapp minut senare, Frölunda pressade Mikael von der Gest till Ragnar Karlsson, 3-0 efter 4-19. Frölunda-spelarna allt grinigare, men de flyttade ändå fram positionerna. Karnbäck bakom kassen, Jonas Jonsson, 3-1. Kontakt för Frölunda, mitten av perioden, 1,5 minuts 5-3 spel för Linköping. Brandon Convery, 4-1. Mikael Andersson hyfsar siffrorna. Linköping vinner med 4-2. Och målvakten i Linköping, Mikael Sandberg. Han utsågs till matchens lirare och det kan man väl hålla med om. Det här drar dock ner betyget. Linköping-Frölunda, 4-2. Tror du Linköping kommer att klara en slutspelsplats? Nej. En lite för tunn backbesättning gör att man får nöja sig med en 9-10 plats. Vilket också är väldigt bra. Mm. Vi ska tillbaka till Linköping och träffa Torgny Bendelin. Torgny, är det dags nu att slå fast att Linköping har vuxit in den här elitseriekostymen? Ja, jag tycker vi har gjort ett mycket bra jobb faktiskt. Extra skönt att få vinna hemma idag också. Vi har haft lite svårt med det alltså. Vi har en otroligt stark arbetsinsats idag. Det känns värme verkligen. Men jag vill inte ta ut för mycket för det är långt kvar alltså. Oj.